Hej och välkomna till Mindler Talks. Frida Boysen heter jag och idag så har jag med mig psykologen Marie Wahlström. Välkommen. Tack. Vi ska prata om utanförskap och diskriminering. Och ja, för att börja någonstans, Marie, vad är utanförskap egentligen? Alltså, utanförskap är så många saker, tänker jag. Man kan säga att från början så har ju vi människor alltid behövt varann. Vi behöver ju jobba tillsammans för att det ska fungera, våra samhällen och våra, liksom, ja, men hur vi lever. Och det har ju också blivit så att vi behöver varann känslomässigt. Så att ett utanförskap handlar ju om när man inte får vara med i den här gemenskapen på olika sätt. Mm. Och det kan ju ha alla möjliga olika former, men om man ska ta ett exempel så kan man ju tänka utifrån de normer vi har i vårt samhälle. Mm. Och då tänker någon normer här nu, vad är det egentligen, var kommer de ifrån? Normer är ju ett sätt att få våra samhällen och vår tillvaro att fungera. Att vi behöver någon form av regler för att vi ska ha något att förhålla oss till. Hålla oss inom, kan man säga, inom vissa ramar. Så att vi inte gör helt galna saker som förstör våra samhällen. Mm. Och de normerna är ju positiva. Men sen finns det ju också normer som kanske inte är så positiva, där vi håller varann lite i schack fast vi inte vill det egentligen. Mm. Vad kan det vara? Ja, men till exempel normer om hur man ska leva sitt liv. Att man förväntas leva med någon av det andra könet till exempel, i en sån stark norm som finns. Kärnfamiljen, att man ska ha barn. Mm. En sån. Ja, det finns ju massor med såna exempel. Just det. Och när man då bryter normerna och känner att nej, men jag vill inte leva med någon som just har samma kön som jag, eller jag vill inte ha barn, jag vill leva ett annat liv. Mm. Vad händer då? Eller vad kan hända? Ja, då kan det ju handla om att man hamnar i ett utanförskap där man inte riktigt blir med i resten av samhället. Att man inte blir respekterad och inkluderad. Mm. Om man tänker på att leva som homosexuell till exempel i vårt samhälle, går ju ganska bra idag, för eftersom vi har kommit ganska långt med våra normer där. Men det är fortfarande så att man inte alltid inkluderas. Om man till exempel kommer till en vårdcentral och så frågar jag dig då, som när du kommer till mig som läkare till exempel, eller psykolog. Och så säger jag, har du någon man? Då automatiskt exkluderar jag ju dig. Istället för att då till exempel säga, lever du tillsammans med någon, eller hur ser din situation ut på olika sätt? Att man frågar på andra sätt. Mm. Då inkluderar man ju. Mm. Och det är så enkla saker som gör att folk blir inkluderade och känner sig som en del av vårt samhälle. Och visst händer saker hela tiden. Jag vet, man får se på sociala medier inte minst att folk delar sina fina exempel när de har barn på förskola eller så. Det inte längre står så här mamma och pappa och sånt, utan att det står vårdnadshavare eller förälder, ett och två. Ja. Det är sådana enkla saker som gör att alla känner sig inkluderade. Och det är ju glädjande att man har börjat göra så mer och mer, olika sammanhang, både skolor och inom vården och så. Att man blir bättre och bättre på det. Kön likadant. Förr i tiden så, och det var ju alldeles nyligen, så fanns det ju faktiskt bara kvinna och man att välja på, ofta i enkäter och olika myndighetspapper. Men så är det inte längre. Nej. Så steg tas. Det tas steg. Samtidigt ska vi komma ihåg att just den gruppen, transpersoner, är en extremt utsatt grupp fortfarande i vårt samhälle. Och där har vi många steg kvar att ta för att det ska bli bättre för den gruppen. Det är säkert många som kanske inte känner någon transperson, tänker jag. Har du något tips om man känner sig osäker, man kanske har en transperson som börjar på jobbet, kanske första mötet. Vad ska man tänka på då för att vara inkluderande? Ja, jag tänker att man ska försöka vara modig och våga fråga. Mm. Och är det så att personen inte alls utstrålar en öppenhet och inte vill prata om det här, ja, då ska man ju inte fråga såklart. Mm. Men jag tror att det är bättre att fråga. Att jag känner mig lite osäker, jag vet inte riktigt vad du föredrar. Hur vill du att jag ska tilltala dig till exempel? Vad vill du att jag använder för pronomen när jag pratar om dig? Mm. Det är mycket mer positivt än att gissa och göra fel.
Så att jag tycker att fråga är det bästa sättet att hantera det på om man är osäker. Klokt. Ja. Frågan är alltid fri brukar jag säga och det ligger ju något i det. Ja, faktiskt. Men det är ju jättebra allt det du säger. Men om man nu är i den här situationen då, som sagt att man upplever utanförskap. Vad är det som gör att man känner sig utanför? Ja, det kan ju vara olika saker, men en sak kan ju vara att man faktiskt blir utsatt. Att man faktiskt inte får vara med. Att det finns de som begränsar en i sociala sammanhang. Att man kanske inte blir inkluderad. Och det kan ju vara väldigt smärtsamt. Man kan ju känna sig väldigt, väldigt ensam då och utsatt. Så det är väl egentligen den saken som jag tänker på först. Kan man säga att det är som att man känner sig ensam? Mm. Jag tänker det, du som träffar människor i ditt jobb hela tiden, jag tänker, vet du vad är vanligast? Är det att man känner sig ensam på arbetsplatsen, man kanske upplever mobbning eller på skolan eller i relationer med kompisar? Mm. Vad kan det handla om? Det kan handla om allt det där. Mm. Jag tror att en upplevd ensamhet är vanlig. Just att man inte känner sig riktigt, riktigt med i olika sammanhang man har i sitt liv. Eller att man inte, man kanske inte vågar ta för sig heller. Men jag tror också det här att man faktiskt inte blir inkluderad, att man blir utsatt på olika sätt. Det är ju vanligare än vad vi vill att det ska vara. Hur gör man om man blir utsatt då? Om man känner att nu gick alla andra här och käkade lunch och jag blev kvar själv. Och man bara känner hur hela självkänslan krymper ihop. Ja. Det är vanligt som du säger. Men jag tycker att det viktigaste är då att komma ihåg att all form av ensamhet i det sammanhang man befinner sig i är, den är valid, alltså den är okej. Det man känner och upplever så är det. Och man har rätt att få hjälp med det. Så att känner man att man inte riktigt kommer in i gruppen och att andra är elaka mot en. Det kan vara väldigt subtila saker att man bara... Som du sa, att man inte får följa med och äta lunch eller att man inte får information som man ska ha i sin arbetsgrupp till exempel. Mm. Så mycket, mycket sådana saker. Man har rätt att få hjälp, sa du nu. Mm. Varifrån har man rätt att få hjälp? På en arbetsplats så är det ju alltid närmsta chef som har ansvaret för att man har det bra på arbetsplatsen. Det är ju arbetsmiljölagen som säger det. Är det andra sammanhang då kan det ju vara annorlunda, som i kompisgänget till exempel. Där är det ju inte riktigt någon som är ansvarig. Men då kan det ju vara bra att prata med någon av dem som kanske inte utsätter den i kompisgänget. Men på arbetsplatser då, vi börjar där. Om man känner sig utanför och illa behandlad, exkluderad på något vis. Var ska man ta frågan? Hur tycker du man ska ta upp det? Har du något tips till de som tittar? Mm. Jag tycker att man kan vända sig till sin chef i första hand och berätta om sin situation och säga det som man upplever och tycker. Och får man inte hjälp där, då kan man alltid ta hjälp av en facklig representant också. Är man inte med i facket så kan man gå med i facket, just av den anledningen. Sen vill jag problematisera det lite grann. Det kan faktiskt vara så på arbetsplatser, och det är också vanligare än man tror, att man blir utsatt av just de som ska hjälpa en, till exempel ens närmsta chef eller någon facklig representant som finns i arbetsgruppen. Och då kan man alltid gå vidare till nästa person. Mm. Man behöver inte liksom låta bli att säga något just för att det är så, utan det finns andra som då kan kliva in och hjälpa till. Mm. Bra tips. Hur gör man då om man inte har någon arbetsmiljölag som reglerar gruppen man är i? Det kan ju... Som sagt, handlar om skolan. Jag är själv ambassadör för Friends, så att jag vet ju hur otroligt många barn tyvärr som är drabbade. Det är ju minst 60 000 barn som går till skolan varje dag och tänker att det är nog ingen som kommer att säga hej till mig idag heller. Och så går man där genom en hel skola och har ont i magen från start. Mm. Hur gör man då för att bryta det här? Vad kan man göra när man upplever att man är ensam nere i ett mörkt hål själv? Där är det ju också reglerat i lag att man ska hjälpa barn och ungdomar som är utsatta för mobbning eller kränkande behandling i skolan. Och där finns det ju planer som alla i skolan ska känna till. Så vända sig till den man har förtroende för i skolan tycker jag man ska göra.
Har man inte förtroende för någon i skolan så är det föräldrarna eller någon annan som man litar på i sin omgivning. Det kan vara en släkting eller en äldre kompis eller någonting sånt. Det gäller att välja den man själv litar på. Det måste inte alltid vara den som det ska vara, om man säger så, utan man kan välja någon. Och säga att det handlar om ens familj då, eller en släkt kanske, eller ens vänskapskrets bara. Att man får vara med i gänget lite grann, men inte riktigt att det bara blir mer och mer att de andra råkade gå ut och ta en liten AV och där fick man ingen inbjudan. Det kan ju göra ont. Det är ju egentligen de svåraste situationerna. Där finns det ju ingen som är ansvarig, som du säger, utan där är det ju mycket, man är mycket utlämnad till sig själv där. Men jag skulle nog ändå tänka att om det är ett kompisgäng och man är några stycken och sådär. Oftast finns det ju någon som har lite mer liksom, närhet till eller förtroende för. Att välja någon som man pratar om det här med. Att säga det att jag känner mig faktiskt utanför i den här gruppen. Och jag skulle så gärna vilja bli inkluderad och vilja vara med de gånger som ni eller vi hittar på någonting. Och se om man kan få en liten bundsförvant som kan hjälpa en in i gruppen. Just det. Så att prova att säga kanske till en istället för att säga inför hela gruppen om det känns jobbigt. Precis, prata med dem enskilt, och det kan vara att man pratar med flera kanske. Vi pratar ju egentligen som du sa också här om ensamhet på ett sätt, det här när man inte får vara med. Kan det vara farligt att vara ensam eller leva i ett utanförskap, ett upplevt utanförskap? På lång sikt har man ju sett att det kan vara att det kan ge upphov till andra hälsor. Det finns hälsorisker, så ska jag säga. Men det är ju inte farligt i sig i stunden. Men däremot på lång sikt om man är ensam väldigt mycket och väldigt länge. Och därför så, det beror ju på att människan är en social varelse och vi behöver varandra. Men det finns ju så otroligt många ställen där man kan hitta gemenskap. Och då tänker jag inte bara på fysisk gemenskap, att träffas och så, utan det finns ju också internet som har öppnat upp för mycket gemenskap de senaste åren. Ja, där finns ju alla möjliga grupper exempelvis. Vi hade ett annat samtal här på Mindler Talks, hade vi med oss en av Heja Livets grundare exempelvis. Det finns ju grupper för allt möjligt. Vill du tipsa om någonting? Hur ska man göra om man kanske är ny och inte har provat det förut? Ja, jag tänker att man ska gå på vad man är intresserad av. Så har man sång och musik som intresse till exempel, då kanske det är den typen av grupper man ska leta efter. Och det finns ju på alla möjliga sociala mediaforum. Och det finns också föreningar för det mesta. Alla möjliga olika föreningar. Ja, du kan nog egentligen hitta vilket intresse som helst och hitta en grupp som passar dig. Och ta gärna hjälp av någon om du tycker det är svårt att hitta själv. Eller sök, googla. Ja, men verkligen. Sök inne på alla de här plattformarna, Facebook och allt det är. Liksom, det är bara, det finns många lokala grupper för en kanske stadsdel man lever i, eller by eller stad eller vad det är för någonting. Och olika intressen som du säger. Hur är det för dem som lever i ett digitalt utanförskap? Vad kan det handla om? Ja, det kan ju vara så att, särskilt som ungdom ska jag säga, men även vi vuxna börjar ju komma in där, att vi har faktiskt en del av våra liv på sociala medier. Att det är inte bara att stänga datorn och inte beblanda sig med det, utan det är en del av gemenskapen. Och precis som i andra forum så kan man ju bli exkluderad även där. Och det är väldigt svårt, för att där har man ju inte heller någon som har skyldighet att hjälpa en in i gruppen eller hjälpa en på olika sätt. Så att det är tufft, men många upplever ju det att men jag får inte riktigt vara med, eller jag blir exkluderad, eller de pratar skit om mig eller sådär. Det är väldigt svårt. Man kan alltid prata med, går man i skolan så kan man alltid prata med lärare och rektor. De har faktiskt ett ansvar även för fritiden, det som händer där. Precis. Och likadant på jobbet, tänker jag. Jag själv sitter i olika ledningsgrupper och styrelser och allt vad det är. Och jag vet, nyligen så var det en styrelse jag var med och så valdes in två nya styrelser emot det. Så hade vi en sån här messengergrupp där vi alltid tar lite snabba frågor. Och så var det plötsligt någon som insåg, men vänta här nu. De här två nya ledamöterna, de är inte med här. Nej. Det går ju inte. Nu måste vi hitta ett nytt forum där de också kommer med, för de fanns inte på just den plattformen. Finns det fler sådana saker, tänker du, som vi som kanske är i gemenskapen kan göra för att just göra som min kära kollega gjorde, Pontus heter han, tack för det Pontus, som tänkte till lite grann och bara insåg det där och
brydde sig lite extra om, är alla med? Finns det fler sådana där frågor vi alltid borde bära med oss? Ja, men den frågan är väl jättebra. Är alla med? Och det gäller ju i alla sammanhang man är socialt, på jobbet eller i andra sammanhang där man faktiskt är tillsammans och alla ska ha en plats. Att se till att alla har en plats faktiskt. Att göra plats vid fikabordet. Eller flytta sig till ett annat bord och säga att men du kan sitta, vi flyttar hit du och jag, så sitter vi här. Så små, små saker i vardagen. Bara titta in i någons rum och säga, nu är det fika. Det kan räcka jättelångt. För de som kanske inte tar sig plats naturligt också. Ja, men absolut, jag håller med. Jag tror att många känner igen sig det, att det är de här små, små nyanserna. Om man är fem pers och ska gå och sätta sig vid lunchen och så sätter sig fyra vid ett bord och så är det en som måste sitta helt själv. Alltså, jag menar, hallå, det är bara att flytta sig så det blir i alla fall två, tre. Det är sånt vi borde ha automatiskt, men som man kanske ibland glömmer bort eller slarvar med lite grann. Verkligen. Men hur ska man göra för att bryta utanförskapet? Man kan göra på olika sätt, men ett sätt kan vara att man faktiskt gör någonting som man inte brukar göra. Man kanske bjuder hem någon som man inte brukar träffa. Eller frågar om man ska ta en fika med någon. Om man är lite blyg då? Jag tänker, vi har ju de här normerna som du pratade om inledningsvis. Så kanske man tänker, men gud, det blir så påfluget då. Fråga om någon ska hänga med på en fika. Kan man verkligen göra så? Har du något tips på hur man kommer runt det? Ett tips är ju att våga. Att ta det där obehaget. Men sen kan man ju också göra lite mer diskret. Att man skriver ett sms eller på sociala medier och frågar. Då blir det inte riktigt lika direkt då, och man slipper obehaget i stunden. Så. Men supersmart. Ja. Har du fler sådana bra tips på hur man kan göra för att... Men jag tycker man ska tänka på hur barnen gör. Barn är ju mycket mer spontana och modigare än vad vi är generellt. Att de struntar i, vill de leka med någon, då struntar de i att det inte passar sig eller att det råkar vara fel på något sätt. De bara kör. Och jag tror att har vi den inställningen så blir det lättare att bryta för oss också. Så skönt och viktigt att höra dig säga det. Jag tänker det kanske är någon som tittar nu som känner att jag har försökt allt det där som du säger. Och jag känner mig fortfarande jätteensam och jag mår inte bra. Vad ska man göra då? Jag tycker att man ska söka hjälp då. Det kan vara så att det är svårt att se själv vad man kan göra. Och man kan behöva kartlägga och se vad är det som jag behöver förändra i mitt beteende för att kunna få en bättre tillvaro själv. Man kanske behöver hjälp av en psykolog att strukturera och hitta vägar och verktyg för att komma vidare. Så att jag tycker inte man ska vara rädd för att söka hjälp i det här fallet. Absolut inte. Allt brukar ju bli enklare om man pratar om det. Och då är man ju faktiskt inte ensam längre med de här tuffa utmaningarna som kan innebära att känna utanförskap eller att bli diskriminerad. Ja, vilka fina tips du har bjudit på. Stort tack för det. Tack. Och har du något sista tips till dem som står bredvid då? På hur vi igen ska göra bara för att få med alla. Vad tänker du där? Ja, men ta med alla. Ansträng dig. Våga vara lite obekväm ibland också. Och gå utanför normerna i grupperna. Du är med. För då kommer det att bli förändringar. Då kommer det att bli förändringar, det är jag också helt övertygad om. Stort tack Marie Wahlström för att du kom hit idag till Mindler Talks. Tack. Och tack för att du tittade och hoppas du följer med oss nästa gång när vi träffar ytterligare en psykolog och pratar om ett nytt viktigt ämne.